Kan jag fortælle dig en hemlighet? Jag har alltid syntes att landet deras är vackert och förstörande. Där kom in som barn fortalte de mig historier om skapningar och monster i skogen. Mina egna barn är fortsatt i Tyskland. Jag saknar familjen min så väldigt. Så nu är jag här igen. På jakt efter de monstren i skogen. För 3 dagar sedan prövde en liten brittisk kommandotropp att utföra ett raid med hjälp av en tekniker här. Angreppet lycktes icke. De blev dräpt och vi fanget. Dem. Vi vet att någon är där ute. Bara fortäll mig vem det är. Det finns utalliga historier om skumla skapningar i de norska skogar, löjtnant. Men det du bör bekymra dig för, det finns inte där ute. Du har inte varit där så länge, har du? Vet du vad ditt anlägg ger? Vad det producerar? Jag tränger icke bry mig om slike detaljer. Jag tränger att veta om det är flera soldater där ute. Alltså, du vet inte, eller du vill inte veta. Jag anbefaller dig att snacka med mig. Om icke blir du sendt till Tyskland. Och där kan utspöringen vara mycket mer obehaglig. Vannet i ditt anlägg är mycket mer än essentiellt för krigsinsatsen, löjtnant. Folket ditt skapar ett monster här i dina byggningen, fattar du?
Thank you.
gewundert. Nicht. Muss der Wind gewesen sein. Thank you.
Nydelig. Dette blir vanskeligere enn jeg trodde. Get
Acceleres!
Ingenting igen.
trengte den her. Jeg er i feil etasje. Må være her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig! Vi kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du med en nøtt og stopper det. Kom igjen. Følg meg. Hva har skjedd? Skal til deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for han. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg.
Skynd deg! Tyskerne, de kommer! Vent! Jeg legger ikke fortsatt! Det kommer flere. Vi må dra. Ikke ennå. Men finn ut hva som foregår. Hvorfor det? Dette er ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut! Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Vi må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du om? De store metallboksene utenfor. Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Ah!
igjen. Lastbilen. Nå med chansen. Bort! Før de kommer til å være bureau. Vi følger etter dem. Dette er vår vei ut. Och kommandon! Följ med! Det är inget kommando. Det är dotter mig. Meine Tochter! Lastbilarna. Inte en droppe. Förstår du?